Nu, Mikael. Jag är helt anfådd av den lilla dansen. Är du bra på att dansa? Det här var ju jättespännande. Ja, visst är det roligt? Du, du skriver en låt, framför den tillsammans med Lasse Stefans. Ja. Och så någonstans känner man progg möter dansmusik. Alltså, jag tycker att jag har ägnat mycket och ägnar fortfarande mycket av min tid åt saker som jag tycker är viktiga. Mm. Men har jag insett nu att man måste också vara lite nyfiken. Mm. Och jag hittade en sång som Olle Jönsson tyckte om, mm, och de spelade in den och jag sa på ett villkor att jag får vara med och sjunga. Mm. För jag har aldrig sjungit med ett dansband förr. Nej. Och det gick bra. Ja, vad tyckte du om det? Jag tyckte det var jättekul. Ja, och vi spelade ett par gånger tillsammans på olika ställen. Mm. Och vacker publik var det också. Mm. Både gossar och flickor så jättetrevliga, snälla, roliga och bra och fina ut. Ja, för ni var bland annat på Allsång på Skansen och sjöng, ja, eller hur? Ja. Vad blev reaktionen efteråt? Vad ringde folk och sa till dig? Det är ingen som har liksom kommit och klagat på mig och sagt att jag har svikit mina ideal eller så. Nej. För jag har nog försökt hålla dem vid liv samtidigt. Mm. Så att jag har nästan bara fått positiv respons. Mm. Det är ju en fantastisk låt. Texten, ja, är ju, men alltså, jag tror den slår den an till så många. Den från hjärtat. Ja, visst. Att nu är det dags att börja besjunga sin egen ålderdom. Men man ska leva tills man dör.